Har du någon gång varit i Sverige och inte fått fram ett enda ord? Var du rädd för att säga något fel? Jag ska berätta en historia som vi alla har upplevt. Man är i ett främmande land och vill prata. Men i det avgörande ögonblicket kommer inget ord ut. Det uppstår obehagliga situationer som gör en rädd. Den här historien visar varför den rädslan egentligen är onödig. Varför man ofta står i vägen för sig själv. Den klargör att man inte måste prata perfekt. Och att fel är en helt normal del av lärandet. Så fort du vågar börja prata kommer mycket av sig själv. Under berättelsen förklarar jag enskilda ord enkelt och tydligt. Då har du i slutet inte bara hört en fin historia, utan också lärt nya ord. Målet är att ta bort din rädsla och att visa dig att det är lättare att prata än du tror. Jag heter Marco. Jag är 23 år gammal. För en månad sedan flyttade jag till Sverige. Innan bodde jag i en liten stad i Italien. Min dröm var alltid att jobba och leva här. Men de första dagarna var konstigt tysta. Jag öppnade munnen, men inget ljud kom. Jag kände mig som en staty av sten. Alla ljud omkring mig var höga, men jag var stum. Första morgonen gick jag till bageriet för att köpa bröd. Expediten log vänligt och sa något snabbt. Jag förstod ingenting. Mitt hjärta bankade som galet. Jag ville fråga hur mycket brödet kostar. Men mina läppar förblev stängda. Efter en lång paus pekade jag bara på brödet. Hon gav det till mig, nickade och tog betalt. Jag lämnade butiken, dyblöt av skam. Skam är en känsla när man känner sig obekväm eller pinsam. Till exempel när man tror att man gjort fel eller andra kan skratta. Så började min månad av tystnad. Varje dag hände något liknande. Folk pratade med mig, väntade, undrade. Jag gav aldrig något svar. En gång frågade en granne om vägen till stationen. Jag stelnade, tittade ner i marken och pekade på måfå. Han rynkade pannan och gick irriterat vidare. Senare kände jag mig ännu mindre än innan. Jag undrade varför min röst hade försvunnit. Hemma övade jag i hemlighet enkla meningar. Jag sa högt. God morgon, ett bröd tack tack. Bra. Ute däremot fanns bara tom rädsla. Jag kände mig fångad i min egen hud. Dagarna gick, men inget ändrades. Jag besökte en mataffär en lördagskväll. Min korg var full av pasta, tomater och ost. I kassan frågade kassörskan efter ICA-kort. Jag hade inget, men sa heller inget. Hon upprepade frågan, lite högre. Bakom mig bildades en kö. Jag kände blickar i ryggen. Till slut betalade jag tyst och lät växeln ligga kvar. Hemma märkte jag förlusten först senare. Ändå gick jag inte tillbaka. Jag hade ingen kraft för fler blickar. På en bar blev det ännu pinsammare. Jag satt ensam och såg en vänlig tjej vid disken. En disk är ett långt bord eller en bardisk. Man hittar den ofta i barer, kaféer eller bagerier där man beställer och betalar. Hon log tillbaka och vinkade mig närmare. Mitt hjärta hoppade, men min röst var död. Jag höjde glaset som om jag ville säga något. Sedan vände jag mig skamset bort igen. Hon ryckte på axlarna och talade med någon annan. Jag drack snabbt min öl och gick hem. I mitt huvud snurrade frågor och självkritik. Varför blockerade denna rädsla mig så starkt? Jag hade ju lärt ord, läst böcker, sett videor. Men det äkta ögonblicket kändes annorlunda. Varje förväntan från andra gjorde mig stum. Staden runt mig förblev ändå vänlig. Jag hörde musik i tunnelbanan, kände doften av kaffe på gatan. Allt lät som en sång utan text för mig. Jag önskade mig en dirigent för min tunga. Varje kväll skrev jag dagbok på italienska. Jag antecknade varje pinsam scen i detalj. Kanske hoppades jag få kontroll genom det. Men pappret svarade inte, precis som jag ute. Tystnaden blev till en tjock kappa på mina axlar.
Jag bar den överallt, även i sol. Ibland trodde jag att alla kunde höra min tystnad. Den prasslade som papper i den stilla luften. Jag längtade efter ett enkelt hej. Men dagen som skulle ändra allt låg fortfarande framför mig. Helt snart. Nästa måndag ringde väckarklockan 7. Jag behövde ett nytt jobb, så jag steg upp tidigt. På nätet hade jag sett ett jobb som kökshjälp. Annonsen var kort och enkel. Ändå kom paniken redan under läsningen. Anställningsintervju betydde prata, och det kunde jag inte. Jag tog ändå på mig en ren skjorta och åkte pendeltåg. Framför restaurangen luktade det färsk vitlök. En kock stod och rökte en cigarett. Han nickade vänligt och sa: "Hej, söker du jobb?" Jag fick inte fram ett ord. Istället visade jag tyst annonsen på mobilen. Han rynkade pannan. Sedan vinkade han fram chefen. Chefen var lång, hade vitt skägg och skrattade högt. Han ställde många frågor. Namn? Erfarenhet? Arbetstider? Jag nickade osäkert, visade tummen upp och gjorde klumpiga gester. En gest är en rörelse med kroppen, till exempel händer eller huvud. Med gester kan man visa något utan ord. Efter 2 minuter skakade han på huvudet. "Tyvärr, så funkar det inte", sa han. Jag kände hetta i ansiktet, vände mig om och nästan sprang. På gatan märkte jag hur knäna skakade. Jag köpte en kaffe som tröst. Expediten frågade vilken storlek jag ville ha. Jag svarade inte. Jag visade med 2 fingrar en mellanstor kopp. Hon log trött, gav mig muggen och tog stilla pengarna. På eftermiddagen behövde jag en bussbiljett. Automaten var trasig. Jag måste alltså gå till föraren. När dörren öppnades tittade föraren på mig. "En biljett, tack?" frågade han. Jag stod där som fastfrusen. Bakom mig trängdes andra passagerare. Föraren suckade, tryckte till slut bara på knappen för kort resa och sträckte fram handen. Jag la fler mynt än nödvändigt. Han ryckte på axlarna och gav mig biljetten. På bussen tittade jag ut genom fönstret och kände mig liten som damm. Men världen snurrade vidare, som om inget hänt. På kvällen ringde det på min dörr. En paketbud stod där. Han höll ett stort paket, troligen till grannen. "Kan du skriva under?" frågade han. Jag tog pennan, men händerna skakade. Jag kladdade en linje som knappt gick att läsa. Han tackade och gick. Först efteråt märkte jag att även denna uppgift skett utan ord. Jag undrade om jag kanske skulle förbli stum för alltid. Jag hade vänner i Italien som skickade röstmeddelanden varje dag. Jag lyssnade, men svarade bara med bilder eller korta emojis. De blev förvånade. En skrev: "Lever du?" Jag ville skriva allt lugnt, men fingret stannade ovanför tangenterna. Jag skämdes för mycket. Under andra veckan fick jag post från min hyresvärd. Ett formulär för folkbokföring saknades fortfarande. Jag måste till Skatteverket för det. Tanken fick hjärtat att rusa. Formulär betydde frågor, luckor, nummer, människor, ord. Jag lade brevet på skrivbordet och täckte det med en tidning. Kanske skulle det försvinna av sig självt. Självklart gjorde det inte det. Dagarna blev kallare, kylen tommare, och ändå talade jag inte ett enda svenskt ord. Mitt inre tryck steg som luft i en stängd ballong. Varje timme blev det större och mer smärtsamt. Jag visste att det skulle spricka någon gång. Men när? Jag hade ännu ingen utväg. Jag vaknade en onsdag med tungt huvud. Natten före hade jag sovit dåligt. Om och om igen såg jag mina tysta scener i drömmen. Jag bestämde mig för att gå rakt på problemet. Kanske hjälper en tydlig plan, tänkte jag. Vid köksbordet skrev jag mål. Första målet, säga en mening varje dag. Andra målet, inte fly när folk väntar. Tredje målet, le, vad som än händer. Målen såg enkla ut, men kändes enorma. Jag duschade,
tog på en ren jacka och gick ut. Gatan var våt av regn. Pölar speglade den grå himlen. Vid rödljuset stod en äldre dam med hund. Jag ville säga god morgon. Bröstet drog ihop sig. Inget ljud kom ut. Damen log ändå och gick vidare. Jag tog ett djupt andetag och stönade tyst. Det räknades inte som svensk mening. Så jag bestämde mig för att gå till ett café. Där måste jag beställa, tänkte jag. Ett litet test, inte mer. Jag öppnade dörren och en klocka ringde. Rummet luktade kanel och nymalet kaffe. Bakom disken stod en ung barista. Han log mot mig och sa: "Vad får det vara?" Mitt hjärta slog som en trumma. Jag öppnade munnen men tystnade igen. Sekunderna blev långa som tuggummi. Till slut höjde jag 2 fingrar, pekade på en croissant och sedan på kaffemaskinen. Baristan nickade tålmodigt. Han slog in beloppet i kassan. Jag betalade kontaktlöst och satte mig vid fönstret. Min plan hade misslyckats igen. Jag bet i den varma croissanten. Smaken var god, men humöret var lågt. Medan jag tuggade kom en liten flicka in. Hon drog sin mamma i handen. Flickan skrattade högt, pekade på kakorna och ropade: "Kakor!" Kakor är sött bakverk. Man säger ofta kakor om småkakor, särskilt vid jul. Rösten var stark och fri. Jag kände ett stick i hjärtat. Varför kunde ett barn prata och inte jag? Jag blev plötsligt mycket trött. Jag tog min sista klunk kaffe. Sedan lämnade jag kaféet och gick till tunnelbanan. I tunneln spelade en gatumusiker fiol. Ljudet var sorgligt och vackert på samma gång. Jag stannade och lyssnade kort. I hans fiollåda låg några mynt. Han nickade mot mig medan han spelade. Impulsivt lade jag 20 kronor i lådan. Han spelade högre, kanske som tack. Jag formade stumma ord på mina läppar. Tack, ville jag säga. Inget ljud kom, men hans leende stannade. Jag gick vidare, ledsen och beslutsam på samma gång. Idag hade jag misslyckats igen, men dagen var inte slut. Jag nådde perrongen och väntade på tåget. Bredvid mig stod en student med färgglad skateboard. Han nynnade en sång och knappade på sin mobil. Plötsligt tappade han brädan. Den rullade mot spåret. Studenten svor tyst på svenska. Reflexmässigt hoppade jag fram och stoppade brädan. Jag grep den och räckte tillbaka den. Han log tacksamt och sa: "Du är en hjälte, man." Jag ville svara: "Ingen fara." Men åter kom bara luft. Studenten märkte min tystnad och klappade mig på axeln. Sedan steg han på tåget och försvann. Jag stod kvar och kände ändå lite stolthet. Jag hade hjälpt helt utan ord. Kanske, tänkte jag, räknas handlingar lika mycket som meningar. Hoppas det. Oktober kom med kall vind och kortare dagar. Med varje moln kändes bröstet tyngre. Jag undvek nu nästan varje offentlig situation. Men jag måste ju ändå leva vidare, äta, andas, betala. Min kalender visade min 29:e dag i Sverige. Jag hade fortfarande inte sagt ett enda ord. Denna morgon behövde jag mjölk och grönsaker. Så jag gick till mataffären runt hörnet igen. Inne var det fullt, för det var kampanjdag. Högtalarna spelade reklam, barn skrek mellan hyllorna. Oväsendet slog mot mig som regn mot bar hud. Jag greppade snabbt allt på min lista. Vid frukten välte en låda äpplen och rullade högt. Jag ryckte till som om någon avfyrat ett skott. Kassakön var lång som en flod. Jag ställde mig längst bak och stirrade i golvet. Framför mig pratade en man högt i mobilen om fotboll. Hans ord kändes som främmande musik. Hjärtat bultade, men jag förblev tyst som alltid. Till slut var det min tur. Kassörskan var samma kvinna som första gången. Hon såg på mig och log svagt. "ICA-kort?" frågade hon igen. Jag nickade bara, fast jag inte hade något. Hon knappade in något och sa priset. Jag höll mitt bankkort mot apparaten. Pip, klart. Allt som vanligt utan ord. Ute packade jag snabbt påsen i ryggsäcken.
Plötsligt knackade någon mig på axeln. Jag vände mig om, rädd ända ut i tårna. Framför mig fanns ett ungt, glatt ansikte. Kvinnan hade lockigt hår och gnistrande ögon. Hon höll en liten plånbok i handen. Ursäkta, det här är ditt, sa hon. Det var mina kvarlämnade växelpengar. Jag spärrade upp ögonen. Skräcken gick genom varje cell. Utan att tänka skrek jag högt. Hjälp! Ordet ekade i entrén som en åskknall. Kvinnan ryckte till och skrattade sedan överraskat. Ingen fara, jag gör dig inget, sa hon varmt. Jag kände hetta i ansiktet, men också lättnad. Äntligen hade jag sagt ett svenskt ord. Inte perfekt, men klart och högt. Kvinnan räckte mig mynten och presenterade sig. Jag heter Lena, sa hon. Är allt okej? Jag drog in ett djupt andetag. Rösten darrade, men den fanns. Tack, fick jag fram mödosamt. Meningen var kort, men som fyrverkeri i huvudet. Lena log brett och nickade. Jättebra, sa hon. Du kan ju. Hennes ord kändes som varm sol. Den tunga stenen i bröstet sprack upp. Jag skrattade. Ett strävt, ovant skratt. Lena skrattade med mig. Inte åt mig. Stunden varade bara sekunder, men ändrade allt. Plötsligt ville jag säga mer. Mycket mer. Jag märkte hur ord dansade i huvudet. Rädslans mur fick sprickor. Lena pekade på ett litet café bredvid ingången. Har du tid för en kaffe? Frågade hon vänligt. Jag nickade och vågade ett tyst ja. Ja, ett kom ut, mjukt men tydligt. Min ballong av tryck släppte sakta luft. Vi gick mot kaféet tillsammans, steg för steg. Varje steg kändes lättare än det förra. Jag visste att vändpunkten var här. En vändpunkt är ett ögonblick då allt ändras. Efter det blir inget riktigt som förr. Himlen verkade ljusare än på morgonen. Jag kände hopp för första gången. Vi satte oss vid ett runt bord nära fönstret. Regnet slog mot rutan som ett stilla applådtack. Lena tog av jackan och log öppet mot mig. Hon frågade efter mitt namn, fast hon redan hört det. Jag sa det långsamt Marco och kände hur rädslan tystnade. Mitt R rullade ännu italienskt, men det lät ändå som språk. Lena nickade glatt och beställde 2 cappuccino hos servitrisen. Hon talade långsamt och betonade varje stavelse tydligt. Jag lyssnade noga och viskade vissa ord tillbaka. Tack, varsågod, mjölk, socker. Hon log mjukt och rättade mitt uttal utan att vara strikt. Jag övade korta ljud som en sångare före showen. Efter några minuter kände jag värme i bröstet. Orden kom nu snabbare, men snubblade fortfarande ofta. Jag sade, jag lär mig svenska och väntade på hennes omdöme. Ett omdöme är en åsikt om en person eller situation. Ofta fruktar man andras omdömen, alltså vad de kan tänka. Jättebra, berömde Lena. Fel är okej, huvudsaken är att du pratar. Jag skrattade lättat och kände äkta glädje. Våra cappuccino kom, ångande och söta. Lena höjde koppen, skålade och sade för modet. Jag upprepade tyst för modet och vi skålade. Skum fastnade på min överläpp, vi skrattade högt. Sedan berättade jag hackigt om Italien, min familj och min favoriträtt. Jag sökte ord, målade bilder med händer och mimik. Lena ställde enkla frågor och hjälpte mig hitta saknade begrepp. Hon skrev några ord på en servett, ritade små pilar och hjärtan. Snart bar servetten fler ord än kaffefläckar. Jag förstod att lärande också kan vara lekfullt. Rädslan fanns kvar, men den andades nu långsammare. Efter en timme kändes det som att jag sprungit maraton. Ändå var jag inte trött, jag var levande. Lena tittade på klockan och föreslog en promenad. Solen bröt kort genom molnen när vi gick ut. Ute doftade luften av vått löv och nybakat bröd. Jag testade nya meningar, pekade på hus, träd, bilar. Vad heter det? Frågade jag gång på gång. Lena svarade tålmodigt, bokstaverade
och lät mig härma. Ibland skämtade jag utan grammatik, men hon skrattade ändå. Fotgängare undrade kanske över vårt glada ordspel. Det brydde jag mig inte om. Jag pratade, äntligen. Vi nådde ett litet torg med fontän. Vatten sprutade i rytmiska bågar, nästan som viskningar. Lena satte sig på stenbänken och klappade platsen bredvid. Jag följde och drog in den kalla luften djupt. Berätta om din första svenska mening, sade hon. Jag log brett och upprepade högt det berömda hjälp. Vi brast båda ut i hjärtligt skratt. Folk vände sig om, log och gick vidare. Varje reaktion kändes nu vänlig, inte hotande. Världen hade knappt ändrats, men min blick helt. Jag tackade Lena för tålamodet och letade rätt ord. Hon höjde ett ögonbryn och sa: middagsinbjudan räcker. Jag sa det spontant. Ja, utan att tänka på grammatik. Vi bytte nummer. Bokstäver dansade av glädje på skärmen. Sedan skildes våra vägar, men mitt huvud surrade vidare. På hemvägen talade jag högt med mig själv. Varje träd, varje trafikljus fick en liten beskrivning. Hemma ställde jag mig framför spegeln och upprepade nya meningar. Jag kände mig inte längre stum, bara oformad. Nästan fri. Nästa morgon vaknade jag tidigt och kände oväntad lugn. Jag mindes Lenas leende och mitt höga hjälp. Det ordet hade öppnat en tung port. Nu ville jag gå igenom, inte backa. Jag bestämde att besöka gamla situationer igen, men som nya Marco. Första stoppet var bageriet på hörnet. Expediten kände igen mig och log försiktigt. Jag drog in luft och sa det klart. God morgon, ett lantbröd, tack. Rösten darrade, men den lät levande. Expediten nickade, skar brödet och sa priset. Jag betalade, tackade och önskade en trevlig dag. Hon svarade med ärlig värme. Hjärtat dansade. Ute doftade det nybakta brödet som seger. Nästa uppgift var busschauffören som hade sett min tystnad. Jag klev på, log brett och sade: en dagsbiljett, tack. Chauffören tittade förvånat upp. Sedan log han tillbaka. Han frågade om jag bott här länge. Jag berättade kort om Italien, en månad rädsla och min vändpunkt. Han nickade förstående, önskade lycka och tryckte biljetten. Jag satte mig och kände mig som en del av staden. När flickan med kakorna steg på vinkade jag vänligt. Hon log brett och ropade glatt: hej tillbaka. Scenen verkade liten, men för mig var den enorm. På kvällen träffade jag Lena igen, denna gång i en liten restaurang. Jag hade kokat spaghetti och ville förklara receptet på svenska. Orden snubblade, meningar knöt sig, men vi skrattade mycket. Lena hjälpte, rättade mjukt och berömde modiga försök. Jag kände inget tryck längre, bara lekfull nyfikenhet. Efter maten strosade vi genom de upplysta gatorna. En gatumusiker sjöng, denna gång inget sorgligt utan något svängigt. Lena gick fram till musikern och drog mig med. Hon kastade mynt i hatten och bad mig sjunga med. Jag kunde refrängen halvvägs, men jag sjöng ändå högt. Fotgängare stannade, applåderade, ingen skrattade åt mig. Istället för sten kände jag nu fjäderlätt trä i bröstet. Vi avslutade låten, bugade och gick vidare. Jag mindes baren där jag en gång flytt tyst. Denna gång gick jag in, såg samma disk, beställde självsäkert en öl. Bredvid stod en kvinna med rött hår och nyfikna ögon. Jag sade hej, presenterade mig och frågade om hennes favoritdrink. Hon svarade bubblande. Vi skålade och startade ett livligt samtal. Jag gjorde fel, men rättade mig skrattande själv. Fel lät nu som steg, inte som avgrunder. Senare på väg hem nynnade jag gatusången. Nattluften var kylig, men mitt inre brann av livsglädje. Framför spegeln sade jag högt: jag bor här, jag pratar här. Orden ekade inte tomt, de fyllde rummet med tillförsikt. Jag satte mig vid skrivbordet och öppnade min dagbok.
För första gången skrev jag inte på italienska, utan på svenska. Pennan flög som om den hade vingar. Jag avslutade inlägget med en enkel mening. Idag var en bra dag. Sedan stängde jag fönstret och lyssnade på natten i staden. Bilar susade, en siren ylade, någon skrattade spontant. Alla dessa ljud kändes nu som vänner, inte hot. Jag viskade god natt på svenska och släckte lampan. Imorgon börjar mitt nya liv.